Du lärde att idrätt är skönt och att konkurrensen är det som må till. Du har bygget upp kroppen och strever mot toppen och aldrig har du varit i tvil. Och har du en mening ett steg bakom träningen håller du den på dig sen. Selv om du kanskje ikke ser det selv, er du en brikke i pengemann.